Just det, One Republic, säger jag lite tufft. Vi gjorde en liten tuff sittdans där på slutet. Det bör tydliggas för de 15 som sitter och kollar på SVT Play. Att om man var... kollar det väl väldigt tydligt. Ja, men tuff dans. Tufft som bara... alltså ni vet det där när man ser ens föräldrar stå och dansa och man tänker, varför gör de så för? Det gör min mamma. Ja. Oh, hon just did it. Ja. Och så ser man på föräldrarna att de säger, oh, still got it, you don't got it. Så tuffa var ni. Jaha. Det var ingen komplimang, precis. Va? En komplimang med armbågarna. Ja, det var det verkligen. Det var det verkligen. Men det kändes jävligt bra i alla fall. Ja. Elsa ifrån Grums / London hade önskat att hon hade varit inne på hemsidan Minsan. Ja, yeah. Det är ju sverigesradio.se/P3. Man klickar sig vidare till morgonpasset. Där finns det ett formulär. Gör det nu. Önskar låt, fyll i, skicka. Och gör det för att det är gratis. Och för att få uppleva den där känslan man, som är likgiltig med att vinna på lotto. Typ 145 miljoner. Komma fram, önska låt, samma grej. Okej. Okay. Ja. Vi har fått ett mejl, ett långt mejl från Räven. Som tjena, har Räven. Suttit och hetsat upp sig här nu. I sin lya. När vi pratar om London. Ja, okej, okay, får höra. Jag känner att min humor inte riktigt är med mig idag. Nej, men det är ingen fara. Vi finns ju här. Jag är liksom för glad. Ja, men du får ge det några dagar så kommer du in i det. Ja, ja. Men Räven skriver så här, angående England. Det finns tre saker som äcklar mig med England och speciellt London. Okay. Ett, den misär som tycks råda där med grönmögliga tegelkåkar, små kalla lägenheter som ser ut att vara hämtade från 1800-talet. Två, all denna jävla teater som de gör reklam för överallt. I love the theater. Would you like to go to the theater? There's a theater here, there and everywhere. Det är nästan så att man inte kommer ifrån. Det handlar man hamburgare på kända snabbmatsställen. Så är det inte långt ifrån att de frågar, do you want a ticket with that, son? Tre. Han är inte klar där, även. Nej. Eller hon. Att hyrorna för lägenheterna i första punkten är snordyra och nästan hela en månadslön går åt. Såg en annons om ett jobb där man tjänar cirka 12 000 per månad och sen en annan annons för en lägenhet där hyran låg på nära 10 000. Och det var ingen vidare lyxlägenhet. Nej. Nu har han fått, hen fått rasa av sig. Vad skönt! Ändå med, annars är det bra fotboll i England, ja. MVH. Därmed. Men det var väl jätteskönt att få ur sig det där. Det har gått och irriterat sig på kanske i åratal. Mm. Mm. Och så finns det här utrymmet. Ja, precis, en megafon. Ja, men ja. Men hör av er med städer som ni hatar eller plats. Eller säg emot Räven. Ja. Ja, ja, men kontra. Vad är England bra för? Eller London? Men jag har varit i London en gång. Mm. Det jag minns mest var att jag åkte en sån här London cab. Ja. Och skulle betala med kort och blev han skitsur. Jag bara, men vad då? Alla tar väl kort? Och han bara, jo. Men han var ändå sur. Det var så jävla bra story. Det var så jävla bra story. Ja, jag med. Alltså det som jag inte hade räknat med, det var vändningen på slutet där han ändå var sur. Alltså... Det var liksom inte som att du inte fick betala, men han var sur. Det var obefogat surt då i så fall. Ja. Vi kan verkligen förstå att det här har ätsat sig fast som ett reseminne for life. Ja, och jag skulle gå på den här Notting Hill-marknaden och glad ihåg och skulle köpa små prydnadssaker till min kompis Fredrik. Han gillar ju saker som borde vara stora men egentligen men som är små. Mm. Som till exempel en sammetsfotell som jag köpte till honom. Glad i hågen fast ändå ledsen för att den här taxichauffören var så sur. Nej, det är inget roligt med sura taxichaufförer. Varsågod, en historia från verkliga livet. Ja, sannoligen. Mitt Londons minne var först när jag gick på pub i London och så sa jag beer please och de bara which kind? För jag tänkte ju stor stark. Men sen hade de 1000 öler. Do you have stöl? Vet inte vad det betyder. Ah, vad roligt ändå, det tror man att du ska veta. Stöl, stor, stark öl. Aha! Nej, det här är precis som fjolträsk-grejen. Ah, okej, okay. Jag visste inte vad fjolträsk var här nu när du var borta. Eller Charlotte hade precis upptäckt det. Jag har ju upptäckt det tidigare. Båda de här två stockholmarna hade aldrig hört talas om uttrycket fjolträsk. Det är chockerande, ja, det är det. Tyckte jag. Vi från landsbygden har ju en helt annan input, va? Och jag är även bott i Kalix och där är det ju bara... Ja, men där fjolträsk. Har man ju slängt sig med fjolträsk både hit och dit och skrattat och hånskrattat. Men då tror man ju att stockholmarna ska veta om det, men då gör de inte det. Då är det inte lika kul att man har hånat på håll och i Stockholm bara, nej, allt här är bra. Allt i Stockholm är bra. So wait a minute, you mean that we have too much theater in London? That's impossible, it's a great place to be. Jag tänkte som fjolträsk-koppling, förstår ni? Jaha, alltså för mycket teater. Boom. Snyggt. Tack. Min humor är inte med mig heller. Skönt att du ska iväg på turné.
Ison och Fille med Länge lever vi i morgonpasset i P3. Gjorde du det igen, Kodjo? Nej? Nej, nu har nej? Johanna börjat okay. med sitt pillande igen. Jaha, det var det, okej. Okay. Du smekte till lite på vägen förbi. Trött till, Peta. Ja, okay, ja. Glömde, jag tror att du lät ha glömt bort den härliga doften av våra eminenta morgonpasset-tape. Efter en vecka på Gran Canaria. Ja, just det. Precis, just det. Jag blir alldeles intoxicated. Ja. Berusad betyder det. Släng sig med stora ord. Har du pratat engelska på semestern? Oj, oj, oj. Somebody's been talking hablar ingles. Herregud, har du beställt grejer på engelska här? Eller vad har du gjort då? Ja, det har jag nog gjort. Give me something to intoxicate me, please, dear sire. Har jag sagt. Mycket intoxicated. I want to be intoxicated. Och jag kan tänka mig att det spanska svaret är okej. Nej, de bara, okej, okay, vill du ha rosévin eller vittvin? Jag bara, all of the above. Ja, nu sa du vitt. Fan, det var en till lysande berättelse. Ja, alltså. Då bara, åh, vitt bestämde alltså, du dig för slutligen. Det passar ju väldigt bra på semester. Vet du, den här vitt. Rosé och vitt historien och taxihistorien, det är som Game of Thrones. Jag vet, det är avsnitten alla säger, what? Så, den vändningen. Ja, det är verkligen, du har sådana tricks i dina historier. Ja. Så, man kan inte förutse alls vad inte. Som komma skall. Går inte. Som slutet på Lost, man bara, what? Och han var fortfarande sur. Ja, alltså sluta. Ja. Ja, nej, men då, lägg ägg i tomtens skägg. Jag gillar ändå historier från livet, ja. Som är så tydligt från livet. Mm. Och inte liksom fabricerade för radion. Nej. På något sätt. Jag vill inte hitta på saker. Nej, det gör du inte. Inte ett dugg. Mer saker som hände. Åkte taxi där. Oh. Ja, och då och han pratade ingen engelska. Nej. Och sen så betalade jag bara frågat, tar du kort? Visade kortet. Han bara, si, sa han. Det betyder ja. Sen kom vi fram och han bara, tar inte kort. Nej. Och jag bara, men jag har inga pengar. Kan du köra mig då till en ATM-machine? Mm. Desire, sa jag. Han fattade inte vad det betydde. Så att, ATM, Desire eller machine? Allt det där. Han bara, no. Och liksom kollade om jag inte hade några cash. Nej, det hade jag inte. Och han drog mitt kort flera gånger. Och sen blev jag förbannad till slut, gick därifrån och tänkte, vad fan? Oj då. Ja. Så vänta, men jag var inte själv i bilen. Och sen visade sig att de som var kvar, visade sig att han tog ju kort. Det var inte, han tog kort. Fast. Alltså jag, ja. Ännu en oväntad vändning med Hanna Hellqvist. Vet du, de, men han som, ville de inte misstänkta. Ta kort. Han ville inte ta kort. Nej, men han gjorde det ändå. Han föredrog cash, va? När du hade klivit ur. Det här är ett riktigt I am Kaiser Sosa moment. Alltså. Ja, allt uppenbar sig på slutet. Gud. Man bara, va? Han det här är inte sant. Kan jag få köpa rättigheterna? Ja. Schist. Men sen åkte vi också med hans son och de såg precis likadana ut och han pratade engelska och tog kort. Mm. Det ser man. De var lika men ändå olika då. Samma bil, då var det inga problem. Nej. Samma maskin, samma bil, samma familj. Du råkar ut för många sura taxichaufförer du. Mm. Det här är som Gudfadern fast taxi. Mm, precis. You come to my taxi and you ask to pay with the card. I can't pay with the card. But my son Michael, he takes cards. Precis som var det. Mm. Jag kör den här Eat, Pray, Love-resan. Jag har olika taxibilar. Gud, men den filmen ändå. Ja. Ja, den är inte. Och där har jag verkligen lite material att ösa ur, va? Jag har både ätit och bett. I was scared of dentists and the dark. Eller i alla fall de två första. Kan du dra ner lite som här? Vad sa du? Nej men Eat, Pray, Love fast i taxis. Eat och pray, inga problem. Nej, okej. Okay. Love lite svårare. Mm-hmm. Även om jag sa att de kan lämna tacksamheten på. Nej.
Joy med Riptide i morgonpasset i P3. 7 minuter i 10. Ja, vi har fått lite mer röster om London och från London. Ja. Sara skriver, hej från London, jag har bott här i nästan 20 år. Och kan ju säga att möglet i husen är svartmögel, inte grönmögel. Rätt ska vara rätt. De är bra på att bygga dåliga och dyra hus här. Men det var 20 grader varmt här om veckan när det snöade i Sverige. Ja, det är ju en fördel. Och Moa skriver, god förmiddag. London är mer eller mindre himmelriket för alla som brinner för kultur, särskilt arkitektur, eftersom det är en sån gammal stad som är fylld till bredden av historia. Det som tar längst tid att ändra på är stadens vägnät, och London har gått om smala slingrande gator. Förutom det är alla människor trevliga och man kan hitta hela världen i London. Tack för ett roligt program. Kramar från planeringsarkitektsstudenten. Det är liksom Londonbor vi får höra talas från här. Jag vill göra tillägg där. Jag tror att de är, så länge som solen är uppe är de jättetrevliga. När solen går ner, då. Ja, men du tänker att du är rädd för London. Eller? Japp, när solen går ner, då. Varför är du rädd för London? Jag kan inte sova någon mer. Alltid. Har du varit med om något hemskt i London? Ja, de är sjukt aggressiva. Är de? Ja, alltså jag och Ahmed. Ja. Vår kollega på Tankesmedjan var ju där för att och vi skulle... Och vän, kollega och privata vän. Mm. Ja. Mm. Jag tyckte så, och vem? Och vem? Bara, en tredje person. Nej, men vi var där för att vi skulle testa att köra stand-up poäng i England, ja, på engelska. Ja. Jo, men det gick ju bra. Ja. Så de var bra som publik? Ja, de var bra som publik. Jag gick vidare, åkte ut, han gick vidare. Det här minns jag när du var och tävlade i något. Ja, precis. Ja. Det var någon sån här tävling. Sen när kvällen kom, när solen gick ner över denna fagra-ish stad, då kom alla svinen ut ur kloakerna och mörka gränder. Och taskiga. Ja, tydligen knivhuggningar, stor grej, sa en kompis till Ahmed som bodde där då. Han bara, everybody gets stabbed, it's a big thing about stabbing. Men usch, vad otroligt. Ja, jag satt i taxi med en taxichaufför och jag bara, my friend told me that a lot of people, för jag är väldigt extra svensk nu utomlands. My friend told me that a lot of people get stabbed. Han bara, yeah, of course man, I got stabbed in my neck for 2 pence man. 2 pence! Jag vet inte hur mycket det är, men typ översatt till svenska kronor, typ 2000 miljoner kronor. Så ja, jag vet inte. Okay. Jag är rädd för London. Du är rädd för London? Ute dagtid, går snabbt hem så fort solen börjar sjunka mot horisonten. Mm. Ja, det där var ju också en historia från livet, kan man säga. Oh, just det! Och för att ha en Hanna Hellqvistisk twist, jag bara, did you get stabbed? Och han bara, ja. Yeah. Och sen jag bara, that must have hurt. Och han bara, yeah. Ja. Big twist.
Beyoncé med Drunk in Love. Nu ska Sofie Nustad ta över hela ansvaret för hela P3. Och så blir det P3-nyheter också. Och det är Isabells ansvar.